Nu sitter jag faktiskt med en färdig plan över den vita rabatten. Det är ju ett av mina odlingsmål den här, det här året att ha en vit rabatt här ute eh, som ska matcha husets färg eh, som är nymålat för 2020 då och som ska bli en spännande, ett spännande experiment, vi får se. Jag har i alla fall gjort en video om mina nyårsmål och där i finns den här vita rabatten med i planen. Jag har fröna. Två av de här sakerna är redan sådda men jag tänkte gå över med dig lite hur jag har gjort den här planeringen för att du ska kunna följa med lite mer i hur jag tänker när jag gör en sån här typ av rabatt. Om du har följt mig tidigare så kanske du vet om att jag inte är en superstrukturerad odlare på det sättet att jag planerar varenda yta och hur det ska bli. Men i den här gången så tänkte jag faktiskt att det kunde vara kul att testa att planera mycket, mycket mer i detalj för att se hur, ja, hur det blir egentligen ifall jag är mer strukturerad. Det ska också sägas att jag inte har någon som helst utbildning inom trädgård. Jag baserar de här resonemangen på det som jag tror och som jag har läst och hört och sett om tidigare. Men jag har i alla fall min plan och fröna de hade jag ju faktiskt köpt tidigare. Jag letade egentligen bara efter vita blommor som jag tänkte var sådana blommor som jag hade möjligheten att driva upp själv. En del saker har jag testat fast inte just i en vit färg, andra saker är helt nya för mig. Så fröna hade jag och de hade jag beställt lite beroende på hur stora de var, alltså några som är kantväxter, några som är högre växter och så. Men helt enkelt vit. Blommor. Sen gjorde jag så att jag gick ut och mätte det här området. Och för att jag hade ingen bild av hur stora de här rabatterna var och jag vet inte exakta mått för det har varit så mycket snö nu. Men i alla fall så att jag har ett hum om det. Och då gjorde jag så att jag ritade upp det. Så jag har tre stycken bäddar här som är ungefär lika långa. De är 320 tror jag. Och sen så är de här två bäddarna ungefär 7 meter långa. Och Sen så är varje bädd 120 cm bred. Här i mitten på bäddarna så finns det en plan på att göra en rosportal. Och Där kommer jag sätta sex stycken rosor då så kommer det vara ett tak över i form av nät. Och Sen så kommer jag plantera de här blommorna då i de här bäddarna runt omkring. Så det är ungefär 25 kvadratmeter bädd som jag har att planera för. Det jag har tänkt då är att i mitten av bäddarna, där finns det höga växter. I kanten längs med hela ytterkanten här på bäddarna, på det, det hållet som man ser ifrån gräsmattan kan man tänka, där kommer de här kantväxterna sitta. Och sen så kommer de här mellanhöga växterna vara eh, mellan dem, helt enkelt. Och Det här kräver ju lite planering liksom, när man ska eh, försöka få koll på det här. Men det som, det som ska sitta i mitten på rabatten det är sådana saker som är väldigt höga. De är 80-150 cm höga ungefär. Och de flesta eller några av dem kommer också behöva en del växtstöd. Jag kommer sätta ut blomstertobak. Det är ju någonting som jag odlat tidigare och det finns också redan sått i odlingskällaren nu. Jag kommer ha luktärt, jätteaster Två olika sorters rosenskära, lejongap och sommarslöja. Och Sommarslöjan är faktiskt den saken som är det enda som jag direkt sår av de här sakerna. Annars så trivs jag väldigt bra med att jobba med pluggplantor. Alltså att driva upp saker i ett pluggbrätte och sen sätta ut det i bädden. Så jag vill inte hålla på direkt så för mycket. Jag, jag tycker om att plantera liksom plantor i bäddarna. Mittemellan, alltså inte de som är högst och inte de som är lägst heller, de blir ungefär 40-65 cm. Där har jag sommarmalva, pärleternell, risp, som jag nu har läst tar 2-3 månader på sig att gro, så det blir ju spännande. Jag vet inte om jag kommer lyckas med det överhuvudtaget, vi får se. Broksalvia, som är ett frö som jag fått av en vän. Det ska bli jättekul för att jag har inte sett det här innan och jag fick den specifikt till den vita vatten, Så det är självklart att den ska ha en plats där. Gurkört, men på bilderna så är den lite i det rosa laget. Jag får se lite hur den blir, om den faktiskt blir vit eller mer åt det rosa. Och sen så två olika sorters sinior. Och sen i kanterna då så kommer jag använda mig av sådana plantor, de blir 15-25 cm höga. Det kommer vara harsvans som är typ som ett gräs. Silverek som jag odlade förra året, en flox som är väldigt låg, annars kan de också bli väldigt höga men det här är en låg sort. Och sen Petunia som också redan är sådd nere i källaren. Och hur jag har räknat ut det här när jag har liksom räknat hur många plantor jag behöver, för enligt min kalkylering då, så är det 370 plantor som jag ska ha här till sommaren. Och det är ju väldigt många plantor. Tänk dig hur mycket det skulle kosta att köpa plantor till en sån här typ av plantering, alltså på 25 kvadratmeter. Det är ju såklart bemödande arbetsmässigt att så dem och driva upp dem och plantera om dem, men som sagt att köpa plantor skulle ju vara väldigt, väldigt dyrt. När jag har planerat det här då, då har jag tittat på beskrivningarna på de här sakerna och tänkt på avståndet mellan plantorna för att räkna ut hur många jag behöver. Och till exempel så kan det ju vara så att det står att det ska vara 20 cm mellan plantorna eller 30 cm eller så. Och så har jag försökt gå på det här CC-måttet, alltså centrum från en planta till centrum på nästa. Och försökt liksom plutta ut då hur många plantor på varje område får jag plats och så enligt mina beräkningar. Det som var kul också var att jag googlade på det för att just se om jag hade, alltså det lät så himla mycket med 370 plantor. Men så googlade jag på det hur mycket som får plats på en kvadratmeter och då, då verkar det som att det stämmer ganska väl. Den här uträkningen i alla fall. Sen har jag också gjort en plan på då när jag ska så vad. Så de två sakerna som är sådda i februari i odlingskällaren, de är ju redan gjorda. Men sen så har jag alltså delat in det i ifall jag sår det i mars i odlingskällaren eller om jag sår det i april i någon av de här växthusen som jag har. För att eh, jag vill ha koll lite grann på så att jag inte missar en sådd som är viktig. Och som sagt så är sommarslöjan den enda som jag direkt sår allt annat driver jag upp i plantor. Det ska bli väldigt spännande att se hur detta kommer att bli. Det här är ju som sagt första gången som jag egentligen planerar så himla strukturellt hur hur den här rabatten ska se ut. Jag brukar ju bara slänga ner planter och grönsaker och så lite hur som helst. Det, jag brukar inte ha, ha tid liksom att tänka och planera så himla mycket. Men det ska faktiskt bli väldigt kul! Kanske är detta någonting som jag kommer fortsätta med sen för att jag märker att det fungerar väldigt bra. Vi får se om du vill se hur den här rabatten kommer att se ut, om du vill se hur jag sår och planterar ut de här blommorna eller ja, någonting mer om den här vita rabatten eller om odling generellt i min trädgård. Så titta på någon av videorna här bredvid, kanske den om de här upphöjda odlingsbäddarna. Det är ju de som jag faktiskt ska odla den här rabatten i nu. Eller så trycker du på prenumerera så får du uppdateringar varje gång jag gör en ny video.